Tjena, Linus här från Autoroom. När du har tvättat bilen och du ska gå vidare till nästa steg inom bilvården, till exempel lägga på ett vaxlager eller du ska ut och köra på vägarna, så är det väldigt viktigt att du torkar bilen. Och till det så behöver du en väldigt bra torkhandduk. Det är även viktigt att torka bilen för att du ska slippa de här tråkiga torkfläckarna. Nu står jag här med King Carter Black Diamond som är en mycket populär torkhandduk och en riktigt stor säljare hos oss här på Autodude. Det är en fantastisk produkt som är tillverkad i absolut högsta möjliga kvalitet av mikrofiber. Den är riktigt tjock och har en storlek på 50x70 cm. Den har en otrolig förmåga att suga upp vatten och att bära vatten och samtidigt som det så är den mjuk och skonsam mot lacken. Fibrerna i den här torkhandduken är speciellt utformade för att just kunna hålla så mycket vatten som möjligt och suga upp det. Och den klarar av att hålla upp till 4 liter vatten. Black Diamond har en vikt på 1600 gram per kvadratmeter. Den har en lång livslängd och kan maskintvättas i 30 grader.